Välkomna till en genomgång till V86 och ett soligt Solvalla där, ja, känns ju att vår är i luften även om det är kalla nätter fortsatt och banan lite stöm, men i övrigt i bra skick. Och jag vet inte om Pay Attention kan gå barfota runt om, men barfota fram med all säkerhet, och vi vet att hon också kan öppna. Hon har hittat en mycket lämplig uppgift här i inledningen. Det finns ett par som kan dra iväg från början. Två Disney Toma direkt utanför. Det tror jag bara är positivt. Örjan kör sig där mycket som behövs för att hålla ute Disney Toma. Längst utifrån då Benskins nummer 8, Per Lennartsson, som jag är mycket tveksam till om man ens kommer ladda iväg från det där läget. Pay Attention, häst nummer 1, leder inledningen runt om. I den andra avdelningen, mer öppet storlopp. Här kan man börja leta tänkbara skrällbud. Eventuellt som en tidig favorit, Sofias Love, som gör årsdebut. Har ju ett passande läge. Får se hur det låter där. Kan tänkas leda loppet länge. Hanky Panky Gianana. Robert Bergs nummer 4. Vann på ett bra sätt senast, var ju knepig bana då. Tycker det var ändå ett positivt intryck, och den håller jag tidigt upp här. Flashing Meadows pratade vi en del om senast, galopperade då, försvann, häst nummer 14. Andra nummer 11, Star Family, med ett springspår på 20 follan, kanske kan snabböppna därifrån, och det kan också 10 Miss Marke. Ja, storlopp, det är ofta att det finns luringar att bjuda på där. Här garderar vi. I den tredje avdelningen, treåriga hästar, Pamir Broddes lopp, och bara 6 hästar till start. 2 av dem höjer sig över mängden. Ska jag nämna någon före den andra, så är det nummer 3, Break Bumper, som jag tycker har imponerat. Verkar vara rejäl typ. Gillar vad vi ser där, och frågan är om den inte också kommer förbi värsta motbudet nummer 1, Fly the World. Hon har gjort det riktigt bra också så här, och visat sig vara en tuff mär och står sig bra i konkurrensen. I övrigt tycker jag det tunnar ut bakom. När jag till är nummer 5 okej, men 1 och 3, här har ni omgångens bästa lås. Vidare till den fjärde avdelningen, 2600 meter voltstart, och favorit kanske igen nummer 5, Albright. Laddades lite för hårt från början, sa Jorma senast. Där och galoppen var ett chansartat läge. Här hittar man en invändig bra resa och är med och gör upp om det, men det ska ju stämma lite grann. Ett Jones barfota runt om, resulterar med seger senast. Tommy Hané har bra form på grejerna. Socrate Dunoyer nummer 4, en stark rackare som borde trivas över distansen. Helt okej läge för den också. Vi nämner också färska V75-vinnaren 12 Sugar RS. En annan bergsåkershäst, nummer 10 Pop Life, som har gått hyggligt. Ja, det finns några plockar här. Jag har ingen som jag litar på fullt ut. Och också den fjärde avdelningen känns som ett garderingslopp. Vi vänder blad, hamnar i ett sprinterlopp i den femte avdelningen. Första valet kanske då är 7 Miss Golightly, som jag tror är bästa hästen. Men jag tycker det här läget, sjunde spår bakom bilen, inte helt idealiskt för henne. För jag tror inte hon är den riktiga snabbstartaren. Det får vi bevisa först för mig. Och jag tror det kan bli lite vingeläge och därför värd att gardera. Gillar nummer 10 Idi. Bengt Tillesös häst som inledde så bra under fjolåret. Sen blev det derbykval och sen gjorde det nog någon start för mycket där den kom helt på vingel också. Nu har man laddat om batterierna. Till JD blir nog att räkna med direkt. Står ju perfekt till i det här loppet och är klart duglig för klassen. 12 Time Machine, en annan häst som årsdebuterar, som jag också tror en hel del på. Den har ju hunnit bli 4, då brukar utvecklingen vara bra. Men läget ställer ju till det, så att de är ju bara garderingsbud. Bra läge på ett Connery Boko som kan räknas. 9 Quantillus vann ju på ett bra sätt senast, men bakspår och går upp i klass väsentligt. Men vi garderar med några hästar i den femte avdelningen. I den sjätte avdelningen har vi långgångens bästa spik. Jag har redan länge förordat nummer 5, New Approach. Jag inte behöver bli besviken på honom någon gång prestationsmässigt. Senast testade man barfota runt om. Körde sig på safety till ledningen Jorma och gick undan i joggande stil med gott om sparade krafter. Värsta motbudet är återigen nummer 9, Tricky Track. Återigen bakspår för Sundbergs häst, och det gör ju att han ska göra utvändigt om New Approach. Och det tror jag inte, även om också nummer 9, Tricky Track, är en bra häst.
bästa spiken i sjätte loppet, nummer 5 New Approach. Två avdelningar kvar, dagens dubbel är framme vid och ett sprinterlopp där favoriten blir nummer 2 Mr. Pellegrino som har gjort det bra. Ingen häst som jag litar på att den bara går ut och vinner, och loppet vimlar med garderingsbud. Pampas SCR tycker jag är tuff, kom ju helt bort senast men har ju ett tufft läge den här gången. Ett Nocturnal, passande smygläge om den skulle sköta sig. Tre Mojito förordade jag en hel del förra gången. Kom inte riktigt till i loppet och det krävs lite tur. Såg väl okej ut i övrigt och är ju en häst som har visat rätt så hyggliga, hyggligt kunnande. Nummer 7 Lucas Hall tror jag inte kommer till här. Den trivs ju bäst i ledningen. 6 Valnes Bonnie i sådana fall. Ett hetare bud som det känns på förhand. Och jätterysan kanske nummer 9 Sir Nile. Sista avdelningen. Vi går upp i klass. Loppet känns rätt öppet. Intressantast hästen i loppet är comebackande nummer 8 Disco AE som levererade riktiga topprestationer emellanåt under fjolåret. Och Nylander presenterade ju Digital Ink här om veckan med toppform direkt och därför kan vi nog räkna med att Disco AE är med och gör upp om segern. Motbuden då, 3 Traveling Man är väl den hästen av de betrodda som har bäst läge, ska räknas tidigt tycker jag. Bonfresia missgynnas av bakspår. Nummer 9 har den, 10 Miss Shape, alltid farlig. Jag tycker hon har lyft sig till och börjar liksom visa lite vad hon banar, hon var som bäst nu när man har lyckats med en halsoperation här. Nantucket har ett lopp i kroppen och inte heller han borta. Man får ta och offra några kryss i avslutningen. Känns som att den är lite mer given den här omgången på förhand än senast. Så att det kan bli lite favoritbetonat, men vi vet ju hur svårt V86 är. Och sen laddar vi vidare till på söndag också. Då är det V64 på Sovalla, så att det kommer ett nytt uppvärmningssnack i slutet av veckan.